med backen Mancini. Men Nybro vände. Borg hittar Strömgren. Och skott i ribban. Han jublar och... Ja. Kalbavi. Till Borg. Och Borg kan skicka in sin egna retur. 1-0 till Nybro och Fredrik. Eller Sebastian Borgs andra mål för säsongen. Hansson tar över. Kragenberg skickar in och en retur som står in av Simon Hansson. Ja, skott på mål och retur. Ja, jättebra av Kragenberg där, för att han bara tog emot den och skickar in den direkt. Ett väldigt böljande spel nu. Ja, Levinsson över till Elfström som skjuter. Nej, Persson var det som gör 2-1 bakom Robin Johansson. Ja, var det mål, Thomas? Ja, det var ett klockrent mål. Ja, en dålig passning som kan göra att Svensson kommer fri och slår undan skridskorna på straff, så förmodligen. Det borde vara straff där, ja. Vi ska se här. Ja, straff. 5 plus 5. Här kommer han. Gjorde assist på förra målet. Fintar bort Robin och gör 2-2. Väldigt, väldigt snyggt. Så ska en straff slås, Thomas. Ja, det var effektivt. Såg ju det sist Nybro spelade hemma att de ändrade attityd i tredje perioden. Ja, kanske har fått sin liten utskällning, men här gör ju Hanhals 3-2 genom nummer 57, Viktor Mancini. Ja. Göransson med Berger bara skickar in och det har vi 4-2. Robin slarvar väldigt mycket på det läget och 4-2 från ingenstans, Thomas.